Hej allesammans, nu är vi i vecka 27. Vi är sjukt stressade för vi ska på MVC-besök och bilen startar inte, så det var bara att ladda om vagnen och ja, dra iväg. Så nu är vi on the go så att säga. Vi tänkte att ni får följa med lite idag. Förhoppningsvis hinner vi filma lite också på besöket. Vi ska förhoppningsvis hämta ett vagn. Farmor kommer över. Massa roligt att bjuda på. Det är skitmycket att göra idag. Ja, faktiskt. Och framförallt få igång bilen. Allting hänger lite på om den startar eller inte. Men vi syns. Ni får hänga med idag. Ha det så bra. Hej igen. Nu sitter vi i bilen. Vi har fått hjälp av farmor med startkablar. Så nu är vi på väg till babyproffsen. Och ska kolla på vagnen och hoppas vi inte blir helt strandsatta där borta. På MVC gick det bra. Hon var 20 minuter sen, så att vi sprang där som ni såg i första klippet var väl lite onödigt kanske. Jag hann inte filma någonting, eller det kändes lite obekvämt för det var en annan barnmorska än vad jag brukar ha för våran på semester. Så det gick ganska fort, men fröken växte på bra, hjärtljuden låg på 149 slag och ja. Det blev jättebra. Har pappa någonting att tillägga nu innan vi ska hämta vagnen? Känns det bra? Ja, det känns sjukt bra. Vad gör man inte utan mammor egentligen? Alltså? Ja, men precis. Menar du mig eller din mamma nu? Jag menar alla mammor. Så fördelen är att man har en mamma som är biltokig också. Så. Ja, precis. Men vad bra. Då syns vi nästa gång, så har vi förhoppningsvis en vagn och en fungerande bil. Ja. Så, nu har vi varit och hämtat ut vagnen. Här är den, skönheten. Fullpackad med adaptrar och diverse. Och vi är jätteglada! Vi är Sabina Härmen, vi är jätteglada. Den också ligger och sover i sin resevagn. Ska vi gå mot bilen? Ja. Hur känns det för pappa? Det känns bra. Känns det bra? En stadig vagn. Yes. Jag är väldigt nervös för att få in den i bilen. Ja. Jag har inte ens måttat om den får plats i bilen. Nej. Alltså. Man är så ivrig när man ska skaffa ny. Ja, precis. Men det är lugnt, vi har en stor bil. Ja. Ja, vi har ju köpt extra sittdel och allting redan nu så att vi slipper komma tillbaka och göra det. Här är det lite grejer också. Vi har fått med extra suffletter i svart. Ja, ska du visa den? Ja, den ska jag visa för det var mitt köp. Ja, att pappa fick välja. Ja. En helt egen rosa gåsele åt Lennox. Walking Wings heter den. Jag tror det blir skitbra. För det känns som att han kommer... Då slipper man ju gå och böja ryggen hela tiden. Du kommer ju slippa gå och böja ryggen också. Ja, absolut. Jag skyller på dig. Ja, gör det. Då ska vi se, då ska vi försöka montera in den här. Jag vill få visa lite bättre hemma sen kanske, men... Visst är den fin? Vita lädersuffletter. Då ska vi se. Då har vi dubbelvagn, adaptrar, resevagn. Det gick ta med fan in i bilen. Nu ska vi bara se om bilen startar också. Det... Nej. Önskar oss lycka till. Så där, då är vi hemma igen. Vi fick starthjälp, så vi sitter inte fast på babyproffsens parkering. Vi tänkte visa alla vagnarna som vi hade. Vi har en resevagn till Lennox. Pearlan som vi precis hämtade. Och Majungen. Och så har vi Lennox ordinarie vrålåk. Tanken är att vi ska... köpa ett extra chassi, ett enkelt chassi till Emma Ljungen. Och pappa lovat mig. För man kan aldrig ha för många vagnar. Men det är i alla fall så det ser ut nu. Så snart är vi väl med fyra vagnar. Men då kommer den där åka till mormor istället. Lugna. Det var det vi kom överens om. Ja. Det pratade vi om. Tror pappa i alla fall. Ja, precis. Så ser det ut. Så vi tänkte väl runda av för den här veckan. Kanske visa magen. Ja, definitivt. Pappa tar över kameran. Ja. Så här ser magen ut i vecka... 20... Fasiken är jag i. 27. 26 plus 5.
alltså går vi in i vecka 28 imorgon. Mm. Hon växer stor. Ja, här ligger hon tror jag. Mm. Ja, det gör hon. Därför du pullar ut så fint här. Vad kan det vara för någonting? Jättet... Rumpan. En liten rumpa tror jag. Ja. Mm. Klappa på rumpan. så ser det ut. Ja. Yeah. Magen och vagnarna. Mm. Och glöm inte att följa oss på Instagram. Sabina_Hoglund. Och Ludde heter... Ludde med H på slut. Och så glöm inte att följa de andra. Och så... Ja. Som vanligt. Kommentera och gilla och allt. Hurra!